Hej, Ann-Sofie Sjöberg, teamchef på TCO. Du har bloggat under rubriken Från gårdagens hoppjerka till dagens jobbhoppa. Vad handlar den här bloggen om egentligen? Ja, bloggen den handlar om lite historik helt enkelt. Hur såg det ut på 60- och 70-talet och hur har utvecklingen sett ut fram till nu när det gäller omställning på arbetsmarknaden? Vad har hänt egentligen sedan 1960-talet för tjänstemännen i Sverige? Ja, det har hänt väldigt mycket på omställningssidan. På 70-talet då var det ju dels väldigt ovanligt att man blev uppsagd överhuvudtaget. Det var inte heller någonting som rekommenderades att man skulle byta jobb. På 60-talet var det till och med kampanj om att stanna kvar där du är, byt inte jobb. Hoppjerkan fördömdes helt enkelt. Medan det idag ses som någonting positivt att faktiskt röra på sig lite då och helt enkelt fylla på sin kompetens genom att vara hos flera arbetsgivare. Vad tror du om framtiden för dagens tjänstemän? Ja, jag ser ljust på framtiden för dagens tjänstemän. Det är naturligtvis digitalisering och globalisering som påverkar oss och vi behöver och vill oftast jobba längre och det kräver att det finns möjligheter att vidareutbilda sig senare i livet. En 20-åring eller 25-åring som har en universitetsutbildning behöver kanske fylla på som 40-45-åring. Och man kanske också väljer att byta spår helt enkelt. TCO-tjänstemän säger att jajamensan, vi trivs på våra jobb. Men vi vill faktiskt gärna byta jobb också. Därför välkomnar vi att det faktiskt nu kommer olika förslag på hur vi ska kunna kompetensförsäkra oss och ha kompetens genom hela livet. Men vi tycker att det är väldigt viktigt att vi parterna är med och sätter ramarna för hur den ska se ut, kompetensförsäkringen. Tack ska du ha. Tack så mycket.